And tippemålet av dag 27. Let's be pro goal score. Goal score by number 19, assisted by number 42. Time 18:27. Det står det en minut av den andra perioden. 1 minute remaining of the second period. Där är den andra perioden, superperiod som slutar hela 1-4 till Tempovic. Vilket ger oss ställningen SP3 Tempovic 4. Och är ställningarna i den andra perioden SP3 9 Tempovic 5. The second period ends 1-4. Goalkeeper saves SB Pro 9, Tempish Vitkovic 5. Vi summerar även målen i denna andra period. Först ut var Tempish Vitkovic, reducerar målskytt där nummer 2. Alspeta Durikova på passning från nummer 16 assistant. Och ner 2. Efter så vinner vi visning på Tempish Vitkovic nummer 26. Barbora Urskova, 2 minuter låsning av klubban. Så hade vi en kryptering efter 6 och 11 målskytt. Det där är nummer 69, Justina Krusivak.